Mitt liv har påverkats mycket av min pappas kamp för rättvisa. Han var med och ledde ett urfolks lantarbetaruppror med krav på rätt till jord. Som konsekvens av dessa händelser ställdes pappa och andra inför rätta. Han blev först dömd till döden, men sedan sänktes domen till 25 års fängelse. Jag var cirka 4 år och saknade pappa mycket. Även andra familjemedlemmar förföljdes och fängslades. Amnesty International aktivister i Sverige hade valt att arbeta för pappas frihet och tryckt upp vykort och affischer med hans ansikte med text på. Ett par exemplar hamnade hos mig och trots att jag ännu inte kunde läsa väckte de konstiga bokstäverna med prickar och bollar min nyfikenhet. För mig och mamma blev bilderna symboler för att människor på andra sidan jorden var solidariska med oss. Efter att min pappa kom ut från fängelset deporterades han och efter militärkupper och andra strapatser hamnade jag i Sverige. Det skrev pappa och det prickbolliga språket. Jag var 15 år och var nu tvungen att lära mig inte bara å, ä, ö och hela det nya språket utan även lära mig att förstå det nya samhället. Jag blev så småningom kär och kärlekens språk underlättade språkinlärningen. Därför förblev dessa bokstäver för alltid kopplade till solidaritet, trots att ordet har vare sig å, ä eller ö.